Att hålla på med YouTube tar sin törn på folk. Inklusive mig. Jag ska vara helt ärlig med er. Jag har spelat in en video på 40 minuter. Videon blev inte bara blocksburgad, den blev korrupt. Den blev korrupt. Jag kan inte göra någonting med den. Det är en skam och jag är sjukt ledsen att inte fick se den här resan. Jag har lyckats rädda några bilder från resan. Så jag tänkte jag kan visa er. Allting började med att vi skulle få tag i en truck som heter Tachunk. Tachunk är en big truck. Jag fick tips av Kenny, sponsor på kanalen, som sa den här är big. Jag sa, var är den? Han bara, här är den. Så tänkte jag, men det kan bli en kul grej. Var hittar man Tachunk? Här hittar ni lastbilen. Och här hittar ni den biggest. Så jag skulle göra en expedition. Expeditionen bestod av den här bilen. Khan. Den här bilen heter den här bilen bara. Den har inget namn den här. Khan och Bubba Chugs. Bubba Chugs skulle frakta Khan och den här bilen. Genom en lång väg här. Hela vägen hit till Drummond Island. Sen skulle vi över till Smithfield Dam. Oj, förlåt. Skulle vi över till Drummond Island. Här. Och sen skulle vi ner hela vägen till kanten. Och här har vi Bubba. Bubba fast här. För här har vi ett problem. Vi skulle över med Khan här. Fast vi stötte på problem innan dess. För att det gick inte så loada bilarna på trailen som finns bredvid. Det är den stora trailen. Jag kokade. Det är så här, fan, varför har man en ramp att köra upp på om man inte kan vet, så här, loada dem? Så vi är ju så att jag boxerade Khan. Jag boxerade Khan med Bubba. Hela vägen hit. Typ. Och där släppte lossan Khan. Vi kom över hit. Välte här. Och då tänkte jag så här. Men jag har min vinsch. Jag kan bara vincha upp. För det fanns en stolpe. Nej. Jag vet inte varför. Men vinchen var återställd till det vanliga läget. Och det betyder att jag kunde inte vincha. Så bilen var fast där. Och jag kom inte igenom en kan här. Kan jag betyder. För att. Det är, för, jag kan visa er. Jag kunde inte komma över här med. Med Bubba. För att det var för tajt. Så jag fick köra hela vägen tillbaka. Kommer fram. Och det som hände är att jag kommer upp över. Här kör jag väl fram till fuel station. Det här blir en story time nu. Och vi kommer fortsätta det här spelet ikväll på livestream. Tryck på notisklockan. Streamen börjar runt 7-8 ikväll. Pågår en stund. Ni får jättegärna komma in och titta. Här kör vi och damer och herrar, vi hittade Tachunk här. Fint parkerad. Väldigt vacker. Motorn exponerad. Den Tachunk. Hon är, du vet, det är som en, du vet, man ser motorn och sånt där, det är väldigt exponerande. Stark bil, stor bil, mastodont, truck, jag vet, jag hyper upp det mycket nu. Så jag tar med mig, vet, så här. Jag tar den till garaget. Och då kraschar inspelningen såklart. 40 minuter som det tog borta för vinden. Och jag suckar såklart djupt. Det är inte kul när det blir så. Det är extremt frustrerande när man har stött på problem. Och jag hade ju sett fram emot, alltså, ni vill veta vad Tachunk är. Och det är här jag visar. Här är det. Här är Tachunk. Längst ner till höger på Drummond Island. Ta med er Khan eller någon mindre bil. Och var beredd på det trubbel här. Ta med er även den scouten. Som gör att, den vinchen som gör att ni kan. Ni med lätthet kan ta er över. Berg och sån skit. Ifall ni skulle välta. Så, då undrar ni såklart, var är Tachunk? Vi vill se Tachunk. Damerna, ni ska få se Tachunk. Ni ska få se henne. Vi gör så här. Hon är i Smithfield Dam. Och väntar på oss. Hon väntar på oss.
Jag har parkerat den på ett fint ställe. För det blir en bra tumnagel här, tro mig. Det blir en fin tumnagel. Kör vi så här. Den här bilen, jag vet inte vad jag ska säga om den. Den fick vi en livestream. Så jag säger det händer saker på livestreams. Där står hon. Det här är ett monster. Till skillnad från den här bilen. Det där är ett monster. Ni ser när vi närmar oss hur stor hon är. Det är Big Mama. Det är Big Mama så in i helvete. Jesus. Kolla här. Det är 10 däck. Motorn exponerad. Det här är en stor bil. Jag tänkte det här blir en bra tumnagel. Och det blir ingen lång video idag. 6 minuter, 7 kanske. Men ni fick info, ni får lite bilder. Och jag hoppas ni kommer in på streamen ikväll. Nu ska vi ta en fin tumnagel här på Tachanko, den här bilen. Och det enda som är nackdel med Tachank, man kan bara ha sån här. Man kan inte ha någon last på den, vilket är jättekonstigt tycker jag. Men man kan uppgradera till en V12 sen. Och det är det jag tänkte vi ska göra förhoppningsvis någon gång snart. Ni ser själva här, det här är ju en gigantisk bil. Jag vet inte ens hur jag ska ta den här tumnageln. Men vi gör så här. Oh my god. Det här kan bli en bra tumnagel också. Viktigt med tumnagel. Här hittar ni Tachank. Här hittar ni den här biffen. Så då man är här. Tack för att ni har tittat. Puss och kram. Hej då.